Bamse. Jaha. Ja, just det. Det vet ni väl att det är Bamse som är starkast av alla i hela världen. God morgon! Idag ska vi flytta. Så jag har min mamma och pappa på besök. Och sen kommer min bror och hans sambo och deras lilla dotter och hjälper till. Nu ska vi bara käka lite frukost och sen ska vi åka och hämta flyttbilen i Lilleström. Och Pippi, hon är stark hela tiden, va? Jag har bil. För att det känns som att det är här. Tja! Mitt golfset kan ju de ta hem till Sverige, tänker jag. Det behöver vi inte. Oj. Så det kan vi egentligen lägga i en bil, ja, så slipper vi precis. Se det. Så bara gå ut med det i bilen. Egentligen, om ni skulle kunna tänka er att ta en skrift och grej här också. Ja, så tar vi det även så sen. Hur är läget? Är det jobbigt att bara kolla på, eller? Du som har ont. Inte? Du tycker det är ganska gott. Ja, det börjar i alla fall bli bra, så jag drar och hämtar flyttbilen, tänker jag. Ja, den här ska jag spara, men det känns onödigt att ha med den till en annan stad, så jag tänkte om ni kan ha den till slut. Ett 185 kvadratmeter stort hus hade så här mycket grejer i sig. En cool bild, ja? Ja, lite typ av en bild. Nej, det har jag bara... Jag ser den av ingen. Ja, där är morfar. Så. Ska vi åka då? Mamma, ge mamma. Ja, let's go. Ska vi se. Ska vi åka till våra nya lägenhet nu? Ja. You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions with your heart on your sleeve, it won't fade until you paint it black. I let it burn, you call the fire brigade, but I feel that it will come back. Det är det bakom dörren nummer ett. Ah, vårat lilla sovrum. What? Mm, det blir mysigt. Vi tänker såklart på våra små barn först, så de fick det stora rummet. Vi ska ju liksom bara ligga i vårt. Alltså, så. Ja, så var jag. Oh yeah. Oh yeah. To be continued. Nej. Ja, vi får sticka in lite sen. Jag ser att det är lite dålig batteri, så vi får... Ja, så be mamma och pappa ta med batteriet. Ja. Oj, här var det en massa sådana stuff. Okej. Vad har jag gjort för ont? Nu älskling, får du avsluta, det är inga batterier kvar. Ja, nu avslutar vi en annan dag. Vi har klockan är 9:30. Vi har hållit på fan hela dagen, 12 timmar typ. Så, peace out. Nästa gång kanske ni får se en liten glimt av våra lägenhet. Om ni undrar varför jag pratar så konstigt, därför att jag har choklad i gommen.
Hold on, so I need you to play on, play on.